Nu har vi äntligen kommit fram till den programpunkten som vi alla har väntat på. Han har ett oerhört tajt schema just nu, men vi har lyckats locka hit honom. Mina damer och herrar, Robert Gustafsson! Det är kul att ha dig här. Du arbetar som platssättare. Du har en egen firma utanför Sundbyberg i Stockholm. Ja, Roberts bygg. Ja, det stämmer. Du började arbeta på kakelexperten i Nacka. Men du startade eget för 2 år sedan, har jag förstått. Ja. Du lägger ju en hel del kakel i våtutrymmen, vet jag. Och det kanske inte är så spektakulärt, men... Jag vet att du även har lagt klinker i både garage och förrådsutrymmen. Ja. Ja. Men det är inte därför du är här. Jo. Robert. Du är ju ute och jobbar en hel del och du måste ju träffa nya människor varje dag. Det dyker säkert upp en hel del lustigheter och underligheter under en helt vanlig arbetsdag. Nej. Inget speciellt du vill berätta om för tittarna? Nej. Nej. Du har inget Eskimo-disco i byxorna väl? Va? Man kan bara spisa plattor så är det dags. Robert, en liten fågel viskar i mitt öra att för ett par år sedan så kaklade du ett helt kök med danska klinker. Danska klinker? Ja. Nej, det skulle jag aldrig göra. Nej. Men det är kanske något du skulle vilja göra i framtiden, något du drömmer om, nej? Nej. Nej. Du är mest ute och partajar med din iller Göran. Va? Robert, en gång vet jag att du var ute i ett radhus i Upplands Väsby och du kaklade ett kök. Då hände någonting tokigt. Ja. Du stod på en stege, Robert. Ja. Du stod där och arbetade och kaklade när någonting galet hände. Ja. Ja, du hade ställt upp stegen mot dörren. Frun i huset öppnade dörren. Stegen välte och du rasade rakt ner i golvet, Robert. Ja. Berätta, Robert. Berätta om detta. Jag var ett radhus i Upplands Väsby och jobbade i ett kök och så kom frun hem och öppnade dörren och jag hade ju ställt stegen mot dörren så jag ramlade raklång på köksgolvet. Ja, det är galet. Robert, jag har en flaska klorin här. Jag tänkte om jag ger den till dig så får du göra vad du vill med den. Tänkte om du kanske vill smaka lite så kanske det blir en rolig grej. Klorin. Robert har stressigt schema. Tack så bra, Robert Gustafsson. Ja, det är slut för den här gången.